God morgon, eller ja, det är det ju. Eller det måste man kolla på detta. Det är äntligen dags för en ny video. Väntan har varit olidlig för många. Det har skickats, det har skrivits och det har ifrågasatts. Men här är jag. Idag är det lördag. Jag ska åka till Markaryd, träffa min mossa, fika lite, checka frukosträtta sig. För klockan är egentligen bara 8 på morgonen, en lördag. Elin är på jobb. Och Markaryd, Göinge Bil, Marcus himself, säljarkungen där. Han, de har ellastbilar där idag, Volvo. Inte för att jag tycker det är så jävla fräckt, men jag skulle till mossan. Och då tog jag 2 flugor i en smäll. Och så tänkte då släpa jag med henne på detta. Och folk kommer säkert skratta. Tar du med din mor? Det gör jag. Vad fan, det är ju fräckt med lastbilar. Klart att tante ska åka lite lastbil. Och den här veckan som kommer skall. Ska vi upp till Norge. När vi är på söndag sen imorgon. Så ska jag till Stockholm lossa. Sen så är nästa stopp Luleå. Lossa. Och sen i Norge. Nu kommer han bil, men de får fan suga mig. Okej, okay, de kunde tanka på andra sidan. Jag står ju tankat här i Mälbystrand. För 700 miljoner kronor. Det är för fan vansinne. Och så ballar min telefon och får stereo startade. Skit i det. Norge blir sen. Men jag har inte lagt upp någonting på länge. För jag har tänkt att jag ska inte filma förrän den nya bilen kommer. Och jag trodde inte det skulle ta så här lång tid. Men det gjorde det tydligen. Det tog en jävla tid. För Sveriges jävla lagar och regler är bajs. Och Sverige och Danmark har inte samma regler. Men det har varit jävligt gött att bara pausa lite. För att de svarar på alla jävla konstiga frågor. Varför jag inte filmar. Jag trodde med. Jag förstår grejen, men jag förstår ändå inte grejen. Men här är jag. Videon kommer komma sporadiskt. Lite då och då när jag känner för det. Jag vill hinna med mitt jobb med. Det är lite tajt och jag hinner, men jag hinner inte njuta av mitt jobb på samma vis när jag kan sitta och greja och sånt här. Och hela tiden tänka på videos och sånt här. Så, men det kommer komma. Det kommer komma. Men ni får lite översyn att det kan inte är sådär. Vad heter det? Stadigt vill jag säga, men det är fel ord. Regelbundet. Men nog om det. Ni är välkomna tillbaka. Ni som fortfarande är med. Och har hållit ut och hittat något annat skit att kolla på. Och ni som har lämnat mig. Det är helt okej det också faktiskt. Nu drar vi. Mot Markaryd och oändligheten. Så får vi se vad den här veckan slutar med. Ni som är smarta fattar kanske grejen. Ni som inte är så smarta. Marcus, please don't leave my room again. You're the only thing that made me feel like this year is still worth living. I wish I didn't have to write a song about how everyone here hates me. So I'll drown in my mistakes that I can't fix. Kul med lite, nej, Pelle igen ju. Ja. Han vill åka honom med honom så du får ringa han. Oh, det är så drag, bilen har inte gjort det länge. Så gör vi gasen i botten då? Du skulle ge den ju. Ja. Ja, det är ju som fasen. Jag får nästan hålla den i ratten här, så det går ju bra. Alltså det är bara tryck i den. Ja, det är ju som en Formel 1. Vi är uppe i 70-80 nu. Det känns som att det går fortare. Ja, 80. Jävla. Jävla klipp ju.
Jag filmar så med en kratta, men så var riktigt ärlig. Men vad ska jag filma då? Nej, det är lugnt om mig sen. Här kommer ju Mikael Lundberg. Aj, aj, aj. Ja, det är fräckt ju. Alla är så jävla långa. Vad glad du såg ut då. Ja. Jag tänkte nu när jag sa det så spontant. Ja, hur går det egentligen? Ja, det går bra. Vad tror du det? Då har vi varit på Göringe bil, kört lite elektriska Volvo FM och FH. När jag och Marcus var iväg i Göteborg på det här Volvo Trucking Adventure, så vi vill köra en FE. Så jag minns hur det var, och så är ju, nu var de uppdaterade med nya inredning och lite sånt här då, så att det påminner om att köra den jag kör idag, eller en Volvo, vilken som liksom. Enda skillnaden var ju att det låter ingenting. Och ett jävla spjut till att gå alltså. Men det är ju alla bilar som är tomma, för det var ju dessa. Det går ju klart att åka runt med massa lass och sten och skit. Det vill göra det enkelt för sig så. Oj, har de rivit här? Vad fan? Så att de var ju tomma då. Men det var ju ett jävla klipp. Mossa tyckte det var häftigt. Hon fick vara kameraman, kamerakvinna ett litet tag där. Visa sina skills. Så där bra. Helt okej, bra. Vi köpte lite frukost och lite grejer och lite sånt. Så, men so far so good. Dagen får tumme än så länge. Så nu drar vi mot. Jag ska tvätta personbilen, för den ser ut som 7 svåra år. Vi bor på grusväg, så att jag tänkte tvätta nu. Och sen ska jag köpa mig en glass. Och sen så ska vi iväg lite eftermiddag här. Men det får ni se senare. Hej! Va? Det blåser alltid grus. Hur mycket grus ska du ha, Jennifer? Vadå då? Hela lördagspåse här. Jag var inte färdig än, lite pulsen. Oj, och godis. Oj. Och chips med. Hur går det då? Det går bra. Ja, men borde det vara lite? Ja. Du har köpt ungsidan. Nej. Har du tagit det här inne med? Ja. Ja, du har inte det på denna. Ja, har jag dålig också? Nej, ja, men det är bra. Fan, brukar alltid samlas här under den här listen. Ja, men vet du en sak? Vi har en termoskopp. Ah, då är det slätare. Thank you.
här, vi är... Oh, jävlar. På väg norrut. Det är torra vägar. Humöret är på topp. Det är 7 plus, det blåser ute. Men vad gör det? Och mitt huvud syns precis med den här ratten. Och bara, hallå. Det är ganska chill idag. Jag har en specialare. Jag ska till Sundbyberg och lossa någon pall som var akut bråttom med dem till en ny öppning till en butik där. Så vi ska det hållet upp och sen Luleå nästa. Och sen ska vi in i Norge då. Kilpisjärvi. Tankar, Betavare. Lossa Storslätt, Alta, Hammerfest, Honningsvåg. Ja, hade jag med. Tana. Sen har jag Båtsfjord. Sen har jag gods till Vardö. Paket. 2 paket till Vardö. Så det ska jag säkert lämna på en terminal. Men jag har även en pall till Björnevattnet. Utanför Kirkenäs. Snackar jag som terminal. Jag lyssnar inte snuga för att jag vill köra dit. Så att jag hoppas att jag ska få köra dit. Men vi får se. Det har varit skitcoolt att köra dit i alla fall. Jag vill ju ta mig till Kirkenäs med ju. Nu har jag fått bocka av väldigt mycket här redan ju. Nu låter det som någon jävla otacksam chaufför här som bara vill ha. Men det hade varit jävligt kul att få bocka av det. Och nu börjar våren komma. Dock verkar det som att det snöar där uppe fortfarande och sånt där. Och det ska du göra ju. För det är ju norra Skandinavien, norr om polcirkeln. Så det var fan om inte där var vinter lite fortfarande. Men något som är... Jo, bra att inte ha med sig. Som ett måste ha med sig, skulle jag vilja säga egentligen. Det är ju giffen. Badam! Så jävla nice! Och var den bättre än en påse gifflar till en... Eller har jag fått hår i ögat? En monster kanske. Vi får ta en monster. I'm a motherfucking monster. Så klapp vi en unge här med ut med kanten. Alltså jag, så stod han och jag bara... Girl, don't you see? There ain't nobody gonna take from me. Daddy said to live your life, rolling her down on your price. You got to give all your heart if you want to. You got to give all your heart if you want to. You got to give all your heart if you want to be set free. Sister said now, don't you hurt me. I come from the place as you. Jaha, då har vi lossat i Luleå. En rätt stor sändning här. Så nu ska vi dra över lite pallar från släpen till bilen. Och sen ska vi sticka mot Norge. Då börjar resan Storslätt, Alta, Hammerfest och så vidare då. Så att, men jag hade fått fel nummer. Och sånt kan ju alltid vara lite tidsödande. Då får man ringa och ringa och ringa. Och så ringer man lite till och sen visar det sig att jag har ringt i helt fel nummer. Och det är tur att den andra personen inte har svarat och känt att nej, jag vill inte prata med någon dansk dåre. Klokt, säger jag. Så, ursäkta mig. Men till slut fick jag rätt nummer och de var på kalas och grejer och givetvis med mig hemma, liksom. Men det löste sig. De kom, de bara, ja, vi kommer, det är inga problem. Det är sånt som händer. Det är det. Det är tråkigt när det gör det, men det brukar lösa sig. Så jag drar med lite pallar.
Och sen så sticker vi sista en och en halv timme jag får köra idag. Så får vi se var vi hamnar någonstans. En dusch skulle vara gött faktiskt, men ja, kolla, vilket vinter det ska snöa imorgon säger de. Det är fortfarande rent och snyggt. Eller hyfsat, hyfsat i alla fall, det är dammigt. Skit i det, kom off topic. Det ska snöa imorgon säger de, så vi får se. Men jag är redo för det mesta, så let's fucking go. Morgon, jag står 4 mil söder om Alta. Det blev fan vinter igen. Jag visste det. Tur jag inte låg nu så var fälgarna igår. Det hade blivit för jävla dumt ju. Det har varit lite jobbigt med faktiskt. Det gick jävligt bra igår. För bra till och med. Så att jag... Nej, det kan det gå för bra redan sagt. Det gick riktigt bra igår. Fick lossa mina kunder. Brassade på några ut. Tänkte fan det här går bra. Kommer in och det blir ett vägarbete och jag ser bara tiden ticka iväg på färdskrivaren. Jag bara fan. Genom en tunnel så var det ju följebil genom tunneln. 10 timmar och 2 minuters körtid. Åh, hatar det. Det är så tråkigt. Det är ingenting men det är störigt som fan mest. Arbetstiden var inga problem, men just den här körtiden. Nu är den, du får ett mejl, pling pling, Filip, vad har du gjort? Jag vet, men det är 2 minuter, pling pling, spelar ingen roll, jävla slarvapa. Ja, sånt kan hända, tråkigt när det händer, men det händer. Venus står bakom, så jävla fina bilar. Och jag har gått här nu, det ser man va? Men, det är bara att kicka igång mot Alta, Hammarfest, Honingsvåg. Så vi ser att vi kommer idag. Tiorna är slut. Det är bara 9 timmars körning kvar nu så att dagarna blir inte superlånga. Så, let's go!
Så jävla nice. Det blir en bild och sen drar vi vidare. God morgon, det är fredag. Lastbilen är sketen och jävlig och jag står i Finland någonstans. Jag var i Björnevattnet igår, levererade lite till en kille där. Och sen så drog jag söderut på 92an tror jag den heter, ner över Nejden. Liten jävla böjarväg, men jävligt häftigt. Nu är jag äntligen nästan fått bocka av Kirkenes. Jag var, det heter Björnevattnet, ligger söder om Hesseng och Hesseng ligger bara precis söder om Kirkenes. Så jag har nästan varit i Ryssland, kan man säga så? Nej, det kan man inte säga. Men jag är en kille så jag kryddar ju. Killar kryddar alltid gånger tre, så att jag var i Björnevattnet och säger jag var i Ryssland, Murmansk minst. Så att blev väldigt lite filmat igår. Jag filmar vägen till Kirkenes. Kirkenes som säger då. Norge. Norge. Svenska gutte. filmar vägen ut. Jävla så helt otroligt vackert. Jag tänkte alltid att vägen till Honningsvåg är det typ det finaste. Wow, tänker jag bara. Fan, det här är så jävla fett. Allting är så jävla fett i Norge. I och för sig. När jag tänker efter. Men just vägen ut till Kirkenes. Det var. Nej, det var. Det, ja, jävligt coolt alltså. Riktigt jävla coolt. Men, ja det har ni redan sett nu ju, men ja. Sen blir det inte mycket mer filmat. Men nu ska jag i alla fall köra till och hålla helgvilan någonstans. Jag vet inte var jag kommer, jag vet inte. Jag borde ta mig idag, borde jag ta 9 timmar att köra idag. Så jag borde ta mig typ till Haparanda, Kalix idag, härifrån jag är. Typ det beror på vägen ser ut och lite sånt här. Efter det så har jag typ en, när jag har hållit bilen och sånt, så nu kör jag 4 timmar. Så, ja, någonstans. Umeå, Skellefteå kanske. Då får vi vad jag ska lasta och vad jag mer ska lasta rättare sagt. Så att vi får se vad jag hittar på för någonting här. Sköj. Nog dravlat. Nu ska vi hoppa in, ringa Robin. Knäcka monster. Så den här hela dagen kommer igång. Finland är ju... Min telefon säger klockan är 6, klockan är egentligen 5. Eller, det är 6 här i Finland ju, men... Så att... min svenska kropp är inte van vid detta, kan man säga så? Jag gör det. men bilen står tuggar. Vi hoppar in, drar. Och så ser vi vad den dagen erbjuder, så let's go! Jävla... Flykting, du! Här är man en svensk flykting i Finland. Ja, men är du redo då? Din otvättade själ. Ja, Robin, kom igen nu. Mindre snack. 1, 2, 3. På den fjärde ska det ske. Smäll den! Hej! Hahaha!
Hallå, det är äntligen dags. Bilen är färdig. Efter långt om länge. Danmark och Sverige har verkligen inte samma regler. Så det har tagit lite tid och kommer jag att hjälpa här. Men nu är den äntligen färdig. Så nu har jag packat in, ställt den gamla där. Så nu jävlar. Nej. Ja, men ja. Det har tagit en jävla tid och jag har fått bilderna reflextypen. Jag har suttit så här. Jag ska lägga in alla bilderna och sånt. Jag kom hit idag och bara kände, nej fan, måtte det bara vara bra alltså. Lite besviken, de har varit lite slarviga. Men ja, jag ska väl se om jag kan fixa till lite. Tömt hytten, städat ur den gamla, lastat in allt i den. Men så hade de ju skulle sätta min bil på laddning i morse för jag skulle komma. Ah, då hade något geni då inte satt en laddning utan ställt även vad han har gjort. Så det var ingen ström på skiten. Så när jag stått här och tuggat här nu så det är väldigt miljövänligt här i snart 3 timmar och grejat. Men jag efter att hjul, plockat och grejat och fixat lite. Så snart ska jag ta en bild, de ville ta en bild på grejerna här. Dock är skåpet skitigt, men så är det. Sen ska jag koppla. Och så får jag se om jag åker vidare eller om jag blir här. Jag har inte riktigt bestämt mig ännu. Imorgon ska jag bara till Danmark och härja lite så att det är ganska lugnt. Jag är rätt så långt ner ändå. Så att, men jag är lite sliten idag. Bara väntat på den här dagen svinlänge och äntligen har kommit. Och tudelad dag. Men än så länge, jag får väl vara nöjd liksom. Man ska inte klaga. De har gjort ett jävla jobb kan man väl säga då. Skit i det. Den är här. Det är så jävla nice. Så häng med så kollar vi. Vindavisare, strands, solskydd, foxparts, lackade tutor, den låga kofångaren fick jag tigg till mig, så jävla gött. Jag har klistrat hit en liten röd linje här med redan. Double burners i fronten så som jag vill ha det. Lite news, det kommer komma 4 extras, helt nya. Ni får se när de kommer. Så här då, den här tejpen. Hade de tejpat så den var så här då. Och tejpen på lådan. Då satt den under den här jävla klistermärket. Där de satt den och rätt ut bara. Och cirkus. Men han ska inte klaga. Det kunde varit värre ju, am I right? Jaha. Penis, Jan Banan, svettigaste arbetaren, Filip här i stan. Det är fredag eftermiddag, det är kö utanför Falkenberg. Jag ser ut som en hemlös. Jag har inte rakat mig på för fan 2 veckor. Nu ska jag raka av allt skit. Man kan se ut som en människa igen. Denna veckan har varit jävligt bra. Mycket som har hänt. God jävla tur till Kirkenäs som ni har sett. Så jävla maxat. Recappa lite. Hämtade bilen i måndags. Så nöjd. Varit så jävla sjuk alltså. Men jag är människa igen nu. Så känns bra. Nu kan man suga in i hela bilen och bara känna. Okej, det kommer en bil där. Fuck vad nice liksom. Det är sjukt nice. Så nu ska jag hem. Hålla lite helg. Och sen på tisdag ska jag sticka. Och så ska jag till Umeå och låsa en pall. Och så ska jag åka båten över från Umeå till Vasa. Och så ska in i Vasa en bit. Och lossa in en bit från Vasa in i Finland och lossa. Och sen snackar de att jag skulle till Helsingfors. Och lasta och sen till Bergen. Men det är nästa veckas äventyr. Men denna veckan i alla fall. Riktigt jävla bra. Allt har bara lirat. Timmarna bara till slut som det ska göra när man slutar på veckan liksom. Många skickar frågor om jag ska sluta med YouTube. Nej, det ska jag inte. Men min lust är kanske inte lika... Min lust att filma och göra filmer är inte lika stor som det var innan. Så att det kommer absolut inte bli regelbundet med filmer.
Och det kommer inte bli varje vecka, utan det kommer bli lite då och då när lusten och flowet faller sig in. Så ta med er det. Ni behöver inte skicka och fråga er stup i kvarten. Varför? Ska du? Nej, men ja, ibland är det gött att bara vara liksom. Även Filip, även jag behöver bara ha det lite easy peasy ibland och ha det gött liksom. Så, men bear with me, som sagt. Det kommer komma videos. Den här till exempel. Hoppas ni är nöjda med den. Ja. Nej, jag drar hem och håller helg och så avslutar vi denna videon med en liten härlig tumme från en finsk kompis. En finsk kompis. Säger man så? Vi avslutar den här videon med en härlig tumme från en finsk kompis till mig. Det låter så fel som fan, men ja, skitsamma. Kiitos! Have a nice trip and nice to see you. Bye. Bye.